Det jag ska presentera idag är från ett forskningsprojekt som faktiskt är finansierat av Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Jag håller på med ett postdoc-projekt som handlar om just hushålls hemberedskap. Och det här har pågått sedan våren 2017. Citatet här, vi bor ju i Stockholm, här kan inte strömmen försvinna, kommer från en av mina intervjuer. Och det är sagt lite grann med en dos självironi. Idag tänkte jag framförallt prata om urbana och rurala perspektiv på hemberedskap. Jag har i mitt urval av intervjupersoner riktat mig specifikt mot dels vad som identifieras som glesbygdslän och dels ett storstadsperspektiv. Och då har jag inte varit i Norrtälje eftersom det är en glesbygdskommun. Utan jag har rört mig i de väldigt centrala delarna av Stockholm när jag gjort Stockholms intervju och de försökt lyfta de urbana perspektiven. Det här har varit liksom ett oerhört tacksamt forskningsprojekt att bedriva. För inte minst har det varit väldigt intressant att följa arbetet med krisberedskapsveckan som liksom har pågått under hela det här forskningsprojektets tid. När jag började det här projektet så brottades jag liksom mycket med vilka begrepp jag skulle använda för att beskriva det här med hushållskrisberedskap, vilka begrepp jag skulle använda när jag liksom närmade mig privatpersoner och gjorde intervjuer. Men med tiden och idag så är ju det här med hemberedskap liksom nästan ett etablerat och folkligt begrepp. Folk liksom relaterar ju till det och man behöver liksom inte inleda och förklara så noga vad det handlar om. Jag skulle vilja säga att krisberedskap nästan har blivit folkligt. Det finns ju verkligen liksom ett öppet fönster nu att gå ut och prata mycket om krisberedskap i hemmen. Och det blir inte minst är det synligt nu med de här nya SVT-satsningarna kring nedsläckt land till exempel. Jättekul. Men idag tänkte jag som sagt prata väldigt nära de här intervjuerna och ganska initiala analyser av det här intervjumaterialet. När jag har analyserat mina intervjuer så har jag inspirerats av vad vi sociologer brukar kalla riskbiografier och ett sociokulturellt perspektiv på risk. Med det här begreppet riskbiografier då, så har man förklarat liksom risk och faror som en del av livet och som en del av vilka vi är. Så hur vi förstår olika risker och faror och hur vi hanterar dessa, det styrs liksom av vilka positioner vi besitter. Vilken historia vi har, vart och hur vi lever våra liv och så vidare. Och jag menar liksom att det här perspektivet och det begreppet går att applicera även på det här med hemberedskap. Att hur människor förstår behovet av krisberedskap i hemmet präglas till stor del av vilka de är. Vilken historia vi har och hur och vart vi lever våra liv. Och här finns det ju egentligen hur mycket som helst att ta på intervjuerna. Alltså till exempel attityden till hemberedskap varierar utifrån hur vi bor, vår familje, hur vårt familjeliv ser ut, vår ålder, genus och så vidare. Men idag tänkte jag då framförallt fokusera på de här urbana och rurala aspekterna av hemberedskap och hur vår attityd till hemberedskap liksom skiftar utifrån vart vi bor i landet. Och när jag säger det så kan det också vara bra med lite förtydligande kring, eller upprepning kring vad jag har gjort mina intervjuer. Jag har dels gjort dem på hemmaplan och då tror en del att det är Småland eftersom jag pratar småländska. Men hemmaplan för mig är Jämtland och Västernorrland. Och de glesare delarna av de länen då ska jag säga. Och så har jag också gjort en intervjustudie i Stockholms län då, och de centrala delarna av Stockholm. Och ett av de allra mest centrala resultaten i min intervjustudie är just det här att människor förstår hemberedskap utifrån just deras identitet som antingen storstadsbor eller glesbygdsbor. Och det är såklart delvis en konsekvens av det urval jag har gjort, men det speglar även vad vi vet utifrån tidigare forskning, till exempel olika kartläggningar som MSB har gjort. Där man till exempel har sett att människors faktiska materiella krisberedskap är många gånger starkare hos människor i glesbygden än hos människor i storstäder. Men med det här intervjumaterialet så blir det liksom möjligt att gå lite djupare och försöka fånga liksom de bakomliggande historierna och berättelserna kring det här. Varför det är på det här viset. Innan jag går vidare på själva skillnaderna så tänkte jag att jag ska börja lite grann och säga vad som liksom är mest centralt i intervjuerna och vad de faktiskt har gemensamt.
Vi har varit inne på det inledningsvis idag också, det här att människor är liksom positivt inställda till det här med hemberedskap. Det har jag liksom upplevt när jag har träffat och intervjuat folk också. Det är inte heller någon som direkt ifrågasätter det här med att man själv är ansvarig för sin krisberedskap, men man har liksom svårt att omsätta det i ett hur. Och citaten här är ganska typiska för många av intervjuerna. Att jo, men det är klart att vi har ett ansvar för beredskapen i vårt eget hem. Och där är, ju väl, är jag ju väldigt dåligt förberedd, som du har förstått. Och, jag vet inte. Jag tyckte det fanns många sådana här perspektiv i de här inledande reportagen också med lokalreportrarna. Att jo, det är bra, men nej, jag har inte gjort någonting. Och det andra citatet här har jag frågat om, vad har du gjort för att vara förberedd inför en sån här situation? Jag tror att vi pratade om längre elavbrott här. Eller har du funderat på vad du ska göra för att vara förberedd inför sådana situationer? Ja, jag har funderat har jag ju. Och så skrattar de lite grann. Och sen blir det svårt att komma vidare och beskriva vad man faktiskt har gjort då. Så jag skulle säga att människor generellt sett är liksom positivt inställda till hemberedskap och anser också att det finns ett stort behov av att stärka denna. Men man har liksom svårt att omsätta det i praktik, att göra det till en personlig angelägenhet och att också se det här hur man går vidare. Och inbyggt i de här svårigheterna att liksom ge konkreta svar på hur och på vilka sätt man har vidtagit krisförberedande åtgärder, så upplever jag också att det generellt sett finns en rätt stor okunskap kring vad man faktiskt kan göra för att stärka sin hemberedskap. Så trots den här positiva inställningen så finns det liksom en ganska låg kunskap kring vad man faktiskt kan göra och hur man kan omsätta det i praktik. Det tas ju ofta uttryck i intervjuerna genom att människor säger att ja, men det här med krisberedskap är jätteviktigt och det behöver människor verkligen bli mycket bättre på. Och vi i samhället behöver verkligen stärka arbetet med det här. Men sen nästa steg att ja, men hur har du etablerat det i din vardag och vad har du gjort hemma för att liksom stärka det här? Ja, då tar det stopp lite grann. Men vi går vidare på just det här med urbana och rurala perspektiv på hemberedskap, tänkte jag. 2017 så började jag göra intervjuer på hemmaplan, då, mycket i Jämtland och Västernorrlands län. Och när jag sedan ett år senare började göra intervjuer i Stockholm så möttes jag liksom för första gången av det här. I det här citatet så beskriver en intervjuperson då hur han liksom planerat lämna både hemmet och staden om en kris skulle komma. Han säger att märker man att det börjar se dåligt ut så får vi stänga och låsa och åka upp till några släktingar uppe i Norrland istället för att vara här. Det tror jag. Ja, eller åka till Norge eller någonting. Och det här är inte alls ett ovanligt eller extremt citat. Jag har många av de här liksom Stockholmsintervjuerna som jag kallar det reflekterar på olika sätt kring att lämna hemmet. Och har också i vissa fall gjort, när de pratar om förberedelse så är det just i termer av att förbereda för evakuering eller flykt, liksom, att man har funderat på vad man ska packa med sig eller hur man ska få bränsle snabbt till bilen och sådär. Och det har jag faktiskt aldrig stött på i mina så kallade glesbygdsintervjuer. Det var en väldigt tydlig skiftning där, att det här började liksom förekomma först i de här storstadsintervjuerna. Och det här får ju såklart konsekvenser för hur man förbereder sig i hemmet. Att föreställa man sig ett scenario där man faktiskt lämnar hemmet i en samhällskris, då har man ju inte heller kanske förberett det hemma för att klara ett längre elavbrott eller om vattnet blir obrukligt. Utan då är liksom tanken bort från hemmet på något vis istället. Den rurala hemberedskapen eller de rurala intervjuerna karaktäriseras å andra sidan av att man ser hemmet som en trygghet, att det blir en väldig motpol. Det är liksom i hemmet som de materiella resurserna finns och det är här som hemberedskapen liksom situeras. Att trygghet i händelse av kris handlar väldigt mycket om att hålla sig hemma, gemenskap inom hemmet och att liksom man rustar hemmet för kris. Och bakom de här skillnaderna i föreställningen så ligger ju också liksom en föreställning om storstaden i sig som otrygg.
Och där landet då får symbolisera tryggheten. Det är också så att de här stockholmarna som funderar på att liksom evakuera och att lämna hemmet i kris, de föreställer sig också att man åker till landet eller till och med Norrland eller till och med Norge, som det här citatet visade då. Så det är liksom, det blir som ett tydligt exempel på såna här föreställningar om storstaden som otrygg och landet som det trygga. Så hur och vart vi bor har ju såklart betydelse för hur och på vilka sätt vi liksom också rustar oss själva för kris. En annan aspekt av det här är ju också liksom det moderna hemmets inbyggda sårbarhet, och det behöver ju inte nödvändigtvis relatera till det här med vart vi bor i landet, urbanitet eller ruralitet. Jag tycker att den här SVT-satsningen Nedsläckt land på ett väldigt tydligt sätt liksom har illustrerat just hur sårbara de teknikberoende hemmen blir i händelse av ett längre elavbrott till exempel, medan äldre hus å andra sidan då kan vara utrustade med alternativa värmekällor eller jordkällor eller egna vattenkällor som skapar en robusthet i händelse av kris. Det finns också tydliga skiljelinjer utifrån det här urbana och rurala perspektivet när det gäller hur man ser på liksom den sociala omgivningen i händelse av kris. Och här handlar det ju framförallt om föreställningar, vill jag understryka. Det är ingenting som säger att det verkligen är så här. Men citaten representerar ganska väl vilka föreställningar det finns. Dels liksom utifrån ett urbant perspektiv, hur man föreställer sig att omgivningen reagerar i kris. Och sen ur ett ruralt perspektiv, då, hur man föreställer sig att den sociala omgivningen agerar i kris. Det första citatet ser ni här. Och här i Stockholm bor en viss typ av folk, säger intervjupersonen. Jag tror inte det är många här som vet hur man beter sig i en kris. Och då menar jag alltid från husbränder till om vattnet försvinner eller liksom betydligt större grejer. När det skulle bli socialt kaos om något sånt händer här. Och så har vi ett exempel från Jämtland här där en intervjupersonen person säger att grannsamverkan på landsbygden den är ju extremt stark. Det spelar ingen roll vad som händer så får man hjälp. Så är det. Det är nog sämre i bostadsområdena där du inte känner din granne. Och vad jag ser i intervjuerna är just att det här som jag kallade för biografi, hur liksom attityderna till hemberedskap påverkas av vart vi bor och vilka minnen vi har och vår personliga historia. I de här rurala intervjuerna så karaktäriseras den biografin många gånger av minnen av hur man har hjälpts åt i tidigare kriser. Att man har lånat elverk av en granne till exempel, eller man har hämtat vatten från en grannes brunn när strömmen har försvunnit. Och ur detta kommer liksom också en förvissning om att här finns det stöd i framtida krissituationer. Medan de här Stockholmsintervjuerna karaktäriseras mer av en... Ja, oro skulle jag väl säga, misstro är kanske lite starkt ord, men en oro för hur den sociala omgivningen skulle reagera i händelse av en kris. Man föreställer sig att det ska bli som socialt kaos i händelse av ett längre strömavbrott och inställda tunnelbanor, trafikkaos och så vidare. Samtidigt så karaktäriseras de här storstadsbiografierna av minnen från Drottninggatan och hur folk faktiskt hjälpte till, och man beskriver som att det fungerade väldigt väl. Men de minnena har ändå liksom inte etablerat sig på riktigt samma sätt. Det leder inte vidare i förvissningar om att det kommer nog funka väl även nästa gång. Utan det finns fortfarande en sån här oro för social kaos. Och för att återigen relatera till det här teoretiska ramverket som jag presenterade inledningsvis, så påverkas våra attityder till hemberedskap såklart inte bara utav vart vi bor utan också utav vilka vi är. I mitt material finns det mönster i hur kvinnor respektive män förhåller sig till hemberedskap, och här finns det skillnader inte minst i vad det är man tänker sig att man ansvarar för i hemmets krisberedskap. Det finns också tydliga mönster i hur föräldrar respektive ensamstående ser på behovet av hemberedskap. Men jag tänkte återigen knyta an till det här med ruralitet och urbanitet.
För det handlar ju inte bara om var vi bor utan också om vilka vi är. Vi brukar tala om urbana och rurala identiteter och väldigt kortfattat så kan ju det beskrivas som att man liksom internaliserar antingen urbana eller rurala normer i sin identitet och de kulturella värdena som är kopplade till antingen storstaden eller landet då. Och när mina intervjupersoner reflekterar kring hemberedskap så ser jag väldigt tydliga mönster av det här. Särskilt tydligt är nog faktiskt i de här rurala intervjuerna som jag har gjort. Här blir krisberedskap för många liksom en del av den rurala identiteten. Hemberedskap blir liksom en del av att vara en sån som bor på landet. Man beskriver ofta sig själv som en sån som bor på landet, som inte är rädd för att få lite skit under naglarna och som i sanne van vid att strömmen går och kan hantera de situationerna. Så hemberedskap blir liksom en del av ett identitetsbyggande kring att vara en ansvarstagande och kapabel och liksom förberedd medborgare. Och i det där finns det också, skulle jag vilja säga, en vana vid en liksom, ja, men strukturell ojämlikhet egentligen, där samhällets service faktiskt inte fungerar lika bra ute i liksom glesa bygder. Här är man van vid dålig mobiltäckning, man är van vid att strömmen går ganska ofta. Det är liksom en del av vardagen och inte en krissituation på samma sätt. I de urbana intervjuerna, om vi tänker kring urban identitet, så är väl det jag kan se där är att det finns en helt annan förväntan på liksom samhällets stöd och service. Man förväntar sig att, och kräver liksom att få snabba svar och hjälp i händelse av kris. Och det här med kriskommunikation då, det har egentligen inte varit ett huvudsakligt syfte för undersökningen, men det har liksom varit svårt att undvika. Vi har kommit in på det ändå. Väldigt få av de intervjupersonerna jag har träffat känner faktiskt till sajter som dinsäkerhet.se. Man har inte sökt dem aktivt. En del har gått in och tittat inför intervjuerna för de vill läsa på. Så det var ju lite, som haft lite nytta med forskningsprojektet också då. Många känner en osäkerhet kring vart de ska söka information i händelse av kris. Det som lyfts fram som de mest liksom troliga källorna som man vänder sig till, det är kommunen och kommunens hemsida. Som man föreställer sig att man vänder sig till då i ett skarpt läge. Men min förhoppning är väl liksom att de här resultaten och berättelserna och lite grann fragmenten kring urbanitet och ruralitet ska kunna bidra till lite input i hur vi kan kommunicera med de här olika målgrupperna. Att hur närmar vi oss bäst rurala respektive urbana medborgare med risk- och krisinformation. Jag har inget enkelt svar just nu, men jag bidrar gärna liksom i en fortsatt diskussion kring det. Ja. En applåd. Ja. Du har inga raka enkla svar på den frågan, men jag tänker om vi resonerar lite mer. Kan det vara så att de här två grupperna, urban, rural. Vad kan man lära av varann? Kan man på något vis ta element från ruralt perspektiv och liksom, ja men det där, jag skulle också vilja vara en sån där eftersom det är en identitetsfråga. Dra nytta av att vi vet det här nu då? Ja. Jo, men jag har funderat på det också. Det blir lätt att man också målar ut kanske de här liksom urbana intervjuerna som lite, det är inte meningen att bli förlöjligande i de här citaten liksom om att strömmen inte kan försvinna eller att om vi lämnar stan om det händer någonting. Men jag tänker att i det där tanken i att också kunna evakuera sitt hem i händelse av en kris, det är faktiskt någonting man kan lära sig ur ett ruralt perspektiv. För där upplever jag inte alls att man funderar på det. Att man faktiskt också kan behöva lämna sitt hem. Och det såg vi ju liksom under sommaren skogsbränder, om inte annat. Att det är ju absolut ingenting som bara gäller storstaden och storstadshushållen. Utan det är absolut någonting som kan bli relevant ute på landsbygden liksom. Att behöva evakuera och att man också är förberedd för sådana typer av scenarion. Så det tänket, liksom, att också tänka lite grann utanför hemmet faktiskt i sin
en beredskap eller i sin egen krisberedskap. Det är väl en sån lärdom de rurala skulle kunna ta från det urbana. Och när det gäller tvärtom så tänker jag väl då att de urbana skulle ju utifrån mina intervjuer så rent krasst man behöver bli bättre på att liksom rusta hemmet och kanske inspireras mer av det rurala tänket där i att man klarar sig, man bara klarar sig bra hemma liksom under en kortare eller längre tid och att hemmet bara rustas liksom för längre elavbrott och så vidare. Där finns det liksom stora lärdomar att ta från de rurala skulle jag säga. Mm. Jag tänker också på, är det någon av dem du har intervjuat som har nämnt någonting kring att det kan vara lite kärvt ekonomiskt att liksom bygga upp förråd och ha en grundläggande krisberedskap hemma? Jo, absolut. Nu tar jag inte upp det nu, men jag vill vara tydligast också i de faktiskt ensamhushåll i Stockholm som jag har gjort. Liksom att, och det är också mycket kopplat till att man är ensamstående. Liksom att man inte känner att man har de ekonomiska resurserna att kunna skaffa allt det här som står på listan. Då, när man har varit inne på dinsäkerhet.se och kollat. Då tänker jag att du har säkert hört det också. Men jag tror många här inne känner igen att man ska ju också ha saker någonstans. Att det är en stor utmaning för stadsborna jämfört med man bor på i egen villa eller eget hem eller just i landsbygd. Har vi någon fråga från publiken? Det har vi. Och då kommer en mikrofon. Tack. Jag heter Lennart Karlsson, kommer från Försvarsutbildarna. Jag håller på att utbilda lite grann i krishantering. I urban miljö i Stockholm och omnejden här då. Och en fråga då, det här om alla skulle börja fly till sina stugor ute på landet så skapar det kaos i hela Sverige ganska fort. Därför att vi vill ju att man stannar kvar och att samhället fungerar. Skulle alla eller många börja fly från Stockholm så kommer det att klappa ihop ganska fort. Har ni funderat någonting över den frågan? Man pratar sällan om det faktiskt, att det är faktiskt viktigt att det fungerar även i Stockholm under en kristid. Jag ser ju också den liksom bristen, vad ska man säga, alltså det brister ju rent rationellt i den där tanken i att alla stockholmare ska lämna stan och hur det skulle funka liksom. Och det har, jag har inte ifrågasatt det direkt i intervjuerna utan jag har mer konstaterat att de föreställningarna finns hos de här intervjupersonerna. Men jag tycker det är en jätteviktig poäng att det om någonting skulle skapa social kaos, tänker jag, om alla skulle börja fly. Mm. Vi kommer att komma tillbaka till kaosfrågan efter pausen. Vi kommer att ta en fråga som har kommit från någon som följer sändningen på webben och sen då ta vår paus vid 11-tiden. Och då undrar man, finns det subgrupper i de här urbana och rurala som liknar varann mer? Mm. Är det så att... Ja, mycket spännande fråga. Ja. Jo, men det, för det är väl också så. Men det finns ju andra samhälleliga strukturer. Alltså vilket yrke vi har, vilka positioner vi har i samhället, hur gamla vi är, vilka genus vi har. Och det är klart att det finns ju också stora likheter kvinnor emellan, till exempel hur man ser på hemberedskap. Och där kanske inte skillnaden är så stor. Vad är det du har sett då? Ja, att man tänker mycket kring mat. Till tänker exempel. Mycket kring mat, mycket ja. På barnen. Mm. Och skola. Liksom alla väldigt liksom omsorgsorienterade i sina tankar kring hemberedskap och vad deras ansvar är liksom kring krisberedskap. Så. Och där skulle jag nog säga att det finns liksom, där spelar det inte så stor roll om man bor i Stockholm eller i Ånge. Liksom. Mm. Utan det är ganska likt. Mm. Då säger vi tack till Linda. Vi ger henne en applåd till. Tack.